Ska vi spela någon turnering också om 0-3? Mm. Ja, vi ska spela EM-kval. Många frågor om nära. Det är viktigaste frågan i hela världen. Alltså. Messi eller Ronaldo? Är det så? Vänta. Okej, allihopa, välkomna tillbaka till Utarspodden. Det är vi här, Musse. Rosa Kafai. Och ingen Alex tyvärr, han är från Mexiko. Men vi ska justera en fett bra intervju just nu. Många har frågat om den här, många har velat ha den här. Och nu efter fotbollsvideon så lovade vi att vi skulle göra en intervju. Det sa vi i fotbollsvideon. När vi utmanades och en person vann. Som vi inte trodde skulle vinna. Eller alltså, det blev lite... Gå in och kolla på den videon. Den här kommer släppas efter. Så gå in och kolla på fotbollsvideon. Men i alla fall, vi pratar inte om den idag. Idag pratar vi om Rosa. Vi ska intervjua henne. Prata om hennes, lite mer om hennes bakgrund. Saker som kanske inte alla vet. Saker som Erik Niva tog upp ganska mycket. I hans intervju/artikel på Aftonbladet. Ja. Men det är lite mer än den djupare sidan av en fotbollsspelare som folk kanske inte vet om henne så mycket. Liksom. Det är bara, folk kanske bara vet att hon spelar fotboll. Att hon är en vanlig människa, men hon har inte berättat sin bakgrund för er som kollar. Och nu kommer den liksom. Nu kan vi rulla tillbaka bandet lite. Vart kommer du från till en början? Jag kommer från Termovägen. I Karel? Ja. Men det var inte därifrån du... Alltså, men jag har också bott i Akalla. Exakt. Du. Jag var typ 11-10 år. Akalla, du är Blålingen. Spelar AIK. De är ganska kända för Blålingen spelare egentligen. Mm. Hur kommer det sig egentligen? Jag tror det är för att i Quaison och Martin Mutumba och de här spelarna. Alltså, grejen är, i min ålder grabbarna, många också från Blålingen. Alltså. Så även det är för att enkelt ta sig dit med tåget eller säkert, med tunnelbanan. Säkert. Det är lättare att ta sig till Solna än typ till Hammarby. Så det kanske är som lokala laget för de som spelar bra fotboll. Men du är från Termovägen, alltså, det är Karlhäll. Det är där jag är ifrån och bara producent. Min broder. Så jag har känt henne ganska länge faktiskt. Och sen vi var små på gården så har han alltid snurrat upp folk. Alltid haft en fotboll med sina fötter. Men hur började ditt fotbollsintresse egentligen? Alltså vart? Ska vi börja? Var började det? Okej, det började när jag var... Har du något klart minne? Ja, faktiskt. Det började när jag var typ 6 år. Jag gick ut med min storebror. Vi spelade fotboll. Han, hans kompis och hans lillebror. Sen vi skulle spela match. Och efter det kände jag bara att det var fett kul att spela. Och det här var i Akalla då? Det här var i Karlhäll, för vi hade flyttat dit då. Ja, det här var i Karlhäll. Mina föräldrar var skilda. Ja, okej. Men det var en person som frågade vilken det första fotbollslag var. Okej, så här var det. Jag spelade i Vasalund. Det var mitt första lag när jag var typ 8 år. Så i 2 år tränade jag med min bror bara. Från 68? Mm, tränade med min bror. Ja, så spelade jag i Vasalund. Jag spelade bara matcher. Så jag räknar inte det som ett, alltså, som att jag spelade i laget. Aha, jag fattar. Ja. Aha, okej. Okay. Så de tog bara in det när det var match? Ja, eller hade de träningar? Jo, de hade träningar. Men det var det säkert till fotboll eller var det? Alltså det var ju 5 manna som var väldigt lite. 5 manna, okej. Okay, ja, jag fattar. Men jag spelade, så jag säger att Kalles FF är min moderklubb. Kalles FF? Ja. Okej, men om vi ska ta din klubbresa från början till där du är idag. Ja. Vart började du? Började i Vasalund? Ja. Du spelade när du var 8 bas. Exakt. Hur länge spelade du i Vasalund? Vasalund. Minns inte. Kanske 1 år, någonting. Ja, ungefär tills du var 9. Ja. Sen när du var 9, vad hände då? Då bytte jag till Karls FF. Karls FF spelade där tills jag var typ 2 år, 1,5 år. Byggde upp mig där, tränade och sen så... Så nu är det typ 11? Ja, exakt. Och sen så bytte jag till Bela Barkeby en månad. Bara för att se typ den svårare ligan. Och sen, alltså bara en månad verkligen. Och sen så bytte jag till AIK. Så du har varit AIK sen du var typ 12? Ja, typ. 11-12? Ja. Ja, det är många som brukar säga att man inte borde gå på sån hög satsning som liten. Tycker du 12 är rätt ålder? Det kanske ja, varför skulle man inte göra det? Vad menar du? Nej, det är många som säger typ såhär, att unga inte kan tåla den pressen som de lagen ger. Och att många tappar intresset.
att konkurrensen inte är bra för dem och att man ska ha kul. Jag tycker personligen att jag tycker det är bra att man går till stora klubbar som liten. Alltså, mm. Speciellt i 12-årsåldern är bra. Alltså, där tycker jag är rätt tid att gå. Men vad tycker du om det? Alltså, tycker du det var rätt tid för dig att dra? Faktiskt. Eller, hade du kunnat göra det innan eller hade det varit bättre att dra efter? Nej, känner du? Jag tycker det var en bra tid faktiskt. För jag känner så här att när man går som ung, ifall du gillar att spela fotboll, ifall du vill satsa, då varför inte? Sen det är en annan sak om du känner att du bara vill spela för att ha kul liksom. Jag spelar för att ha kul och för att jag satsar. Exakt. Det var ju kul till en början. Sen så blev det... Alltså, det är fortfarande kul. Det är fortfarande kul, ja. Men alltså, det var så här... ja, ja. Till en början. Sen ja, exakt. Det visade sig att du hade någonting som alla inte har, förstår du? Och som alltså, tar den lilla extra biten framåt. Det är ju det som skiljer alltså, bra från bra. Och bäst från bäst. Ja. Det är ju små grejer egentligen, förstår du? Okay. Alla har inte den fina touchen som... Messi har kanske. Eller alla har inte den höga foten som Ronaldo har. Det är så här, det är små grejer som gör en fotbollsspelare till. Exakt. Just den spelaren. Men de här små grejerna. Mm. Om vi ska fortsätta bandet där. Vad känner du att du har? Vad känner du att du vinner på i din fotbolls, alltså, karaktär? Förstår du? Vad menar du? Alltså, typ, vad skiljer dig från andra i fotbollen? Okej, vad som skiljer mig? Jag tror framförallt eftersom att alla tjejer brukar ju inte direkt vara ute och spela med killar. Typ så att jag kanske blir lite mer aggressiv. Jag spelar lite mer som en kille för att jag spelar ju med killar. Förstår du? Anpassning. Exakt. Jag anpassar mig. Eller jag lär mig att spela med killar och då så spelar jag bättre med tjejer. Mm. Så. Och jag tror det som skiljer mig skiljer. Så du menar typ att du har spelat med killar har gett dig ett annat tempo i spelet? Ja. Som att alltså, dels det och typ så här en annan mentalitet typ så. Men om alltså jag har sett dig spela ganska länge. Mm-hmm. Och jag vet att du har många fina kvaliteter som att du till exempel är bra med fötterna. Tack. Du har en bra vänsterfot tycker jag. Och du är en kämpe. Tack. Vad känner du att alltså vilken kvalitet av dem tycker du är din favorit? Typ? Eller så här. Alltså jag gillar att träna på min teknik. Jag gillar för jag har hört av många också att jag har bra teknik. Så därför jag vill förbättra den ännu mer. Så det brukar jag fokusera mest på. Så din teknik är din favorit feature? Ja. Ja, det är inte så konstigt. Alltså. Okej, så tekniken är någonting som du har tränat på mycket. Mm-hmm. Förut lade du upp en video också på Insta som fick ändå ganska många visningar. Det blev väldigt lite koner och sånt. Ja. Vad känner du om att så här, alltså din sociala mediesida av din fotboll? Ja. Du lägger ändå ganska upp mycket. Du lägger upp ganska mycket om din fotboll och sånt. Ja. Tycker du att det är viktigt för dig att hålla alltså, folket aktivt eller så här, fattar du? Jag tänker så här, fotboll är ju det utgör den största delen av mitt liv. Så jag tar ju eller de ser liksom mitt liv när jag lägger ut på fotboll och så. Och jag tycker det är bra, så jag vill att så många som möjligt ska veta vem jag är. Precis som Messi säkert vill att alla ska veta vem man är. Exakt. För sociala medier, du nämnde ut ganska mycket folk. Exakt, det är därför. Ja, men när du brukar lägga upp, då du brukar säga citat. Mm. Vilket av citaten är din favorit? Oh. Jag vet att många har ganska favoritcitat. Eller vilken tycker du är nice? Så här. Vad är det? Jag har på min bakgrund. Bakgrundsbild. Okej. Okay. Alltså jag har skitmånga, men... Remember why you started. Don't give up. Alltså, eller det är mest här. Remember why you started. Alltså, så här, varför började du? Förstår du? Kom ihåg det här. Varför? Ja. Varför? Så typ så här. Varje gång jag känner så här. Ja, det är fett jobbigt just nu. Tänker jag bara. Okay, men varför startar du? Varför började du spela fotboll? Okay. Samma på min bakgrund. Du ljuger. When you feel like quitting, think about why you started. Ja. Ja. Ni hör den här rösten, ni har inte sett vem det är. Det här avsnittet kom ut innan den här. Så om ni klickar in på den här första gången, klicka in på den förra avsnittet. Mycket hetsigt avsnitt. Vi fortsätter, alltså det här det kommer vara en broder. Alltså. Okej, vi tar lite frågor bara. Jag vill ändå att du ska svara på de som folk har ställt. Mm-hmm. Några av dem i alla fall. Någon frågade vilken klubb du spelar i först, det har vi redan tagit, mm-hmm. Så det behöver vi inte ta. Är det fotboll du vill satsa på? Det är ganska självklart. Ja, det är det. Någon fråga, jag ska citera.
Vilket lag hejar du på? Om det är Barca, då är du wifey. Det är inte Barca. Nej, det är det. Okay, vad känner du då? Okay, alltså jag ska vara ärlig, jag kollar inte så mycket fotboll faktiskt. Men alltså, då, i alla år har jag ändå varit så här Barca, inte Real. Men det är, alltså i spanska ligan i alla fall. Jag kan lägga en input. Det är för Ronaldinho. Ja, det är för Ronaldinho. Det är för Ronaldinho för det mesta. Alltså jag, om ni undrar varför jag kan lägga den inputen, för att jag har känt den här i mitt liv, så jag har inte någonting att säga. Yeah. Jag har lite fakta att sitta på, men jag snackar inte crap. Men det är därför oss, alltså, egentligen. Säkert. Men du är United alltså, också. Ja, i Premier League. Så det är de två. Ja, det var inte så mycket mer än det. Men om vi inte tar fotbollen nu, för nu känner jag ändå att alla vet typ. Du spelar AIKs A-lag, damlaget nummer 9. Mm. Och det, vad heter det, du spelar fotboll i ditt liv. Och vi har tagit allt om fotbollen typ. Uh-huh. Innan vi lämnar fotbollen, och då har det lite mer så här fritidsgrejer. Vill du bara säga kort om dina mål i framtiden typ, eller vad du har för mål? Okej, okay. Personliga mål. Kortsiktigt eller långsiktigt? Jag kan säga båda. Ta om ett år och sen om 5 år. Okej, så för den här säsongen, så det är vår första säsong i Allsvenskan. Men jag siktar på att jag har 10 mål. Och det har gått till sådär, om jag ska vara ärlig. Hur många mål ligger du på? Jag har 2 mål bara faktiskt, om jag ska vara ärlig. Hur många matcher spelar man i? Man spelar... Alltså jag har en halv säsong kvar, så jag hinner ju så. Alltså, inte. Men nu har jag känt på det. Jag har känt hur det känns. Ja, och du är varm i kläderna nu. Ja, lite varmare i alla fall känner jag. Så nu jag vet hur det funkar liksom. Det är bra. Ja, och mitt långsiktiga mål är att jag vill bli världens bästa fotbollsspelare och jag vill spela utomlands. Mycket fint, mycket fint. Drömlag utomlands? PSG. Mycket fint. Okej. Nu drar vi till lite mer så här, grejer på fritiden. Mm. Innan vi tar det så kanske vi... Jag tror många här... Du är född 2003, mm-hmm. så du ska gå in i 3rd år i gymnasiet. Ah. Och många som kollar på det här kanske har det som förebild, för de tänker att hon är tjej. Det är ju ganska viktigt, för det är så här, tjejfotbollen är ganska under radarn i fotbollsvärlden. Det är ganska synd. Ah. Så jag tror många tjejer ser det som en förebild, för det första. Det är bara antagelser, men jag är ganska säker. Mm-hmm. För det andra, så tror jag folk också ser det, alltså, så här, de undrar hur du gör i skolan. För du spelar ju fotboll på en elitnivå, och du hinner ändå med plugget. Mm. Hur är du det? Och så vidare, så vidare, så vidare. Så jag tänker fotboll, eller vet du, skolan. Den kanske vi kan ta för folk som undrar. Hur du hinner? Hur jag hinner? Alltså, vilken skola går du i? Okej, jag går i Solna gymnasium, som är en fotbollsskola. Och det är samarbete mellan dem och AIK. Så det betyder att alltså, jag kan typ skippa en lektion för min träning. Typ så. Och så kan jag ta igen det sen. Mm. För du går ju en alltså, idrottsskola. Ja, ah, precis. Som jag också går i. Vi går i samma klass. Men jag går inte fotboll. Och du kan. Parallellprodukt. Nej, jag, aldrig. Jag skulle aldrig kunna komma in där, för jag är för dålig. I alla fall. Vad har jag tänkt säga? Så du går i en fotbollsskola där man har 9. Mm. Och har du träningar med skolan? Eller hur, alltså jag har träning med skolan egentligen. Men eftersom att jag har träningar exakt samma tid, så alltså med laget, så tränar jag med laget istället. Okej, så men vet du det? 9 som du går i. Ja. Man får ju betyg. Ja. Men du tränar med ditt egna lag. Ja. Jag behöver teori då med dem. Då behöver du göra teori. Jag behöver deras teori, ja. Du gör inte det praktiska. Nej. Okej. Så det där är klart. Och du du hinner inte med alla lektioner, sa du väl? Nej, det är jag inte. Ja, det är lite jobbigt faktiskt, för att jag har träningar typ, alltså under dagen, så jag missar lektioner innan, alltså, eller så jag kan missa lektioner flera gånger i veckan, och det blir lite jobbigt där. Men då betyder det att det är större ansvar på mig själv att plugga hemma liksom. Så du får vara ganska mycket ansvar för det? Mm, det alltså, du ska jag vara ärlig? Ska jag vara ärlig? Det känns som att alltså, i år speciellt, att jag var bara i skolan för att göra prov. Mm. Alltså det var typ så det kändes. Men det var ju alltså distans också. Ja, det var det också faktiskt. Det var ganska mycket sånt. Jag fattar vad du menar. Ja, väldigt jobbigt där. Jag vet, du var inte så mycket i skolan. Eller du, många lektioner missade du, kommer ihåg. För du var borta och tränade, eller så åkte du iväg. Mm. Just det.
vi rullar tillbaka bandet lite till fotbollen, bara lite snabbt. Vad har du för, vet du, landslagsfotboll, vad har du för, vad har hänt där? Vad har du gjort där? Gjort? Jag har inte gjort så mycket än om jag ska vara, men jag spelar just nu i U23 som är ett snäpp, eller vad säger man, ett steg under A-laget, så jag är inte riktigt där jag vill vara än. Men det är en process och jag håller på att spela med U23 just nu och förhoppningsvis så kommer jag till A-laget i framtiden. Ska vi spela någon turnering också, 0-3? Mm. Ja, vi ska spela EM-kval. U23 kör inte, vad heter det, de kör bara landskamper. Med lagkamrater också ska du spela. Det är väl ändå ganska kul. Ja, jättekul. Alltså, att ha vänner där också. Ja, ja. Jag tror det underlättar ganska mycket. Men jag lär känna folk också. Ja, det är säkert en skön klick. Ja, förstår du. Jag kan tänka mig, fotbollen, det drar ändå, alltså det är en gemenskap för alla. Verkligen. Ja, men vad heter det? Men du var ju borta i Malta och tränade med damlaget. Ja. Hur kändes det att vara med de, alltså, större namnen? Alltså, det kändes bra. Det var väldigt lärorikt. Jag lärde mig mycket där faktiskt. Speciellt att detaljer spelar mycket roll. Jag visste inte att det var så att det spelade så mycket roll faktiskt. Till exempel touchen du tar, du måste ha kollat upp in, alltså det visste jag, men jag fick verkligen det framför mig. Och ja, men det kändes bra faktiskt. Men fick du lära dig mycket då? Kände du att det var lärorikt? Jag kände det var lärorikt, och grejen var typ att jag hade ju spelat elitettan innan dess. Så det var så här, det var ett ganska stort hopp. Att gå från elitettan till A-laget. Exakt. Jag hade inte spelat allsvenskan. Jag frågade dem till mig. Kommer allsvenskan se ut så här? De bara nej. De garvade mig. De bara nej. Alltså, jag tänkte, kommer det vara så stor? Alltså så fort. Det gick, så fort. Du förstår inte hur fort det gick jämfört med elitettan. Ja, just det. Där var ju mellan, där var ju när ni hade uppehåll typ. Ja, det var sjukt. Det var sjukt fort faktiskt. Just det, men det, det är bra. Ja, jag kommer ihåg dagen du blev uttagen till landslaget. Det var jag som, jag fick reda på det för idé. Jag var inne på Instagram på mattelektionen. Shoutout till Robert. jag var inne så här och kollade. Och sen så ser jag bara rosa kafaj uttaget till landslaget. Och sen kollar på honom. Han sitter bredvid mig typ lite längre bort. Vad är rosa? Du är uttaget till landslaget? Hon bara, va? På riktigt? Och sen så, det var helt sjukt. Det var helt sjukt. Alltså. Faktiskt, värsta nyheterna faktiskt. Det var nice. Eller så här. Det var nice. Vad ska man säga? Det var nice för mig. Alltså, ja, folk nice. Kanske tänker, varför bryr han sig med det? Alltså, den är alla väntar med. Man är glad för ens skull. Sorry. Men om vi hoppar tillbaka till fritiden. Aha. Skolan har vi tagit. Ja. Så du hinner, alltså, anledningen till att du hinner med, en stor anledning är att du går i just den skolan som hjälper till dig. Och det är ju ganska bra. Ja. Det känns bra faktiskt. Det är bra så att du i alla fall hinner. Så att du känner att du gör någonting. Ja. Alltså inte bara droppar skolan helt som typ Zlatan. Det var en ganska stor. Men det är också att jag tyvärr, alltså, som du sa, damfotbollen är ju inte så, det är inte lika bra som herrfotbollen just nu i alla fall. Det håller på att bli bättre. Men så därför jag måste ändå kunna ha en, alltså, en plan B. Ja, man måste, så jag måste ändå ha plugget liksom. Ja, man kan inte, alltså, det här är tips från mig till er som kollar om ni vill satsa på fotboll. Ha alltid en plan B. För man vet aldrig när man råkar ut för en knäskada. Alltså det är helt knäskada i fotboll är ganska vanligt. Eller alltså vilken skada som helst egentligen. En bilkrasch eller vad som helst. Man vet aldrig. Alltså det går inte att förutspå. Så ha alltid en plan B. Droppa inte allt för någonting. För sen så kommer man sitta upp med ingenting. Förstår du? Verkligen. Så det är det. Men vad gillar du på fritiden då? Förutom att spela fotboll? Läser du böcker? Faktiskt. Jag läser böcker. Typ såhär självbiografier om folk. Ja, men nice. Ja. Så jag gillar att vad med vänner? Skulle du rekommendera någon? En bok? Ja, jag läste Muhammad Alis bok. Den var bra faktiskt. Sen brukar jag hänga med vänner. Bara ta det lugnt. Och sen vara hemma. Kolla serier. Men alltid fotboll va? Men när fritiden. Ja. Du har med dig en boll, ibland försöker jag, alltså bara koppla av, förstår jag. Alltså inte, jag försöker gärna. Eller, jag försöker bara ta det lugnt. Så jag bara, kanske gå till stan, då kanske jag behöver ta med min boll. Fattar du? Om jag är mitt i stan. Det kanske händer ändå. Det kanske händer ändå, sanningen. Det händer ändå lite. Det blir som det blir. Men musik är en stor del av många människors liv. Vad har du för musiksmak? Musiksmak? Faktiskt ganska blandat. Ibland gillar jag R&B, ibland gillar jag alltså, rap. Svensk musik gillar jag, alltså jag gillar ändå det, men inte så för
för rått, om man säger. Jag gillar typ så Dre Lo. Alltså han är bra. Du gillar bara så här vibe musik. Ja, exakt. Du bara vibe, alltså. Ja, exakt, verkligen. Jag bara chillar. Alltså. Du, musik för dig är bara så här för att höja upp humöret. Ja, exakt. Det är så här, typ när jag vaknar, alltså helt ärligt, jag brukar lägga på musik bara för att vakna. Ja, det är bra. Ska du vilja någon favoritartist från typ så här England, vet du, USA? Vad ska jag nämna? Det är många artister faktiskt. Någon som du uppskattar extra mycket kanske? Eller som du har favoritlåtar från? Alltså det är jätteblandat. En favoritlåt då? En favoritlåt? Nej, det är inte heller enkelt. Om vi ska välja, det är inte alls enkelt. Okej, okay, favoritgenre. Genre, eller vad säger man? Genre. Genre. Jag vet inte, alla skit i. Ja, men jag ska säga. Jag ska säga. Jag ska säga antingen, det är antingen rap eller R&B. Mycket fint, mycket fint. Så, men förutom att, alltså, förutom att träna med lag. Mm-hmm. Så tränar du väl ensam också? Antar jag. Såklart. Det är väldigt viktigt. Det är någonting som jag inte gjorde. Ja. Jag tränade bara med laget. Och det, alltså det, i lång sträcka så visar det ändå resultat. Det är det som skiljer bra från bra eller dålig från bra. Du vet. Så vidare, så vidare. Tränar du något speciellt, alltså, när du tränar själv? Eller tränar du med så här, privattränare? Eller, hur gör du? Eller så här, fattar du? Gym? Koner ute själv, kicka lite eller vad? Kolla, jag försöker ha bollen så mycket som möjligt med mina fötter, för då får jag bättre touch. Och så där får jag typ, alltså jag får inte in en träning där, men där får jag in ändå lite touch. Mer touch och så. Det är bra. Sen brukar jag träna med Future Baller Academy. Jag brukar träna med dem, det är privat. Shara Baldia. Det är bra här alltså, för jag vill. Han kan mycket om fotboll faktiskt. Nej, men inte, alltså, inte bara så här, jag vill inte ha så här fakta om fotboll, jag vill mer så här hur är det att vara tränare, du vet. Jag vill ha en tränare här. Och, kanske kan jag fixa det. Ja, han är en kandidat faktiskt. För jag uppskattar ändå hans jobb. Jag följer dem mycket. Kolla hur han gör. Hans val av så här, träningar och sånt. Eller så här, övningar. Men ganska bra, förstår du. Så, shoutout. Big shoutout. Ja, försöker göra matchlikt därför. Mm. Och sen. Alltså, han försöker göra matchlikt. Alltså, försöker göra matchlika övningar. Ja, det är bra. Som man ska göra. Alltså, nu när jag har fått mycket träningar. Jag har mycket träningar. Jag vill inte. Jag vet inte, blir överansträngd. Exakt. Jag har svagt minne av att du överansträngde ryggen någon gång förut. Mm, det har jag gjort. Alltså det var jätteskumskada, jag vet inte vad det var. Men det var precis när jag gick upp till damlaget. Så det var från F-19-träningar till A-lagsträningar. Så det blev ett hopp. Exakt. Och där jag körde på och sen till slut så skadade jag mig. Okay, men rehab är ganska viktigt. Ja, det är väldigt viktigt. Men det, alltså rehab, det är en sak som inte alla har gjort. De här som har skadat sig, som man har hört om många säga, jag skadade mitt knä typ när jag var yngre. Mm. De har inte rehabat, det är det som är problemet. Rehab är viktigt också. Ja, det är viktigt. Okay. Att ta hand om sin kropp, det är viktigt. Okay, det är bra. Men känner jag väl att vi har tagit det mesta egentligen. Mm. Bara ett enkelt tips till någon där ute om de vill börja spela. Jag vill börja spela. Ska vi säga. Träna så som du spelar på match. Alltså träna, för om du tränar med hög intensitet, då kommer du spela bra på matchen också. Okej, okay. Men innan vi avslutar helt och punkterar den här intervjun, så kör vi de klassiska fem snabba. Okay, är det två alternativ? Du ska svara en av dem. Det får inte passa. Det får inte passa. Dang, okay. Det är det viktigaste i hela världen. Sorry. Okay. Nej, ska jag. Okay. Har du spelat en Champions League-final i Camp Nou, okay, eller San Siro? Camp Nou. Hade du, eller om du ska utmana en back, hade du utmanat Ramos eller Van Dijk? Ramos. Okej. Okay. Hade du vunnit 3 Ballon d'Or eller 1 VM? Typ 3 Ballon d'Or. Alltså egentligen VM, diverse grejer, men ja. Okej. Okay. Det där var tredje, visst. Fjärde. Hade du signerat ett kontrakt med Atletico Madrid där du är startspelare och fansen älskar dig, men du får 10 000 i lön, eller hade du
varit bänkad i Barca och fansen hatar dig. För 100 000 är den. Nej, Atletico Madrid. Sista frågan. Nej, viktig. Många frågor om nära. Det är viktigaste frågan i hela världen. Alltså. Messi eller Ronaldo? Alltså, vänta. Alltså, jag kan inte säga det. Jag tycker båda är skitbra spelare. Jag kan inte säga en. Ursäkta. Jag kan inte säga en. Ursäkta, jag drar ifrån oss. Jag kan inte säga en. Jag tycker båda är bra fotbollsspelare. Sayonara. Du måste välja en, alltså. Jag kan inte säga en. Du måste välja. Remesi. Okej. Okay. Nej, oh, jag vet inte. Tack för att ni kollade. Tack till Rosa. Fucking väl. Gå in och följ henne på Instagram och allt sånt där. Roskafai. Roskafai och peace out.